Hej, hur mår du? Det är veckan 4. Kursen är slut, men assimilmetoden fortsätter. Jag gör nu den andra vagen. Jag talar på svenska bättre och bättre. Jag hoppas förhoppningsvis. Det är inte lätt att tala på svenska, men jag söker tala bättre och utan problem. Är ni från Sverige? Om ni är från Sverige, snälla säga mig vart jag kan åka i Sverige. Vad kan jag besiktiga? Vad kan jag se? Därför jag vill att åka till Sverige. Jag tänker Sverige är mycket vacker. Och jag fick lust på en halv special med senap och ketchup. Okej då. Det är allt. Hej då.